Jag blev fan rädd. För kameran? Ja. Fan. Jag visste inte att du skulle komma här. Yeah.
in your plane. David Flod får sista delen, inte jag. Åh! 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 Å
gräset är ju lera, det är för fan flod. I gotta be free to do what I want.
sweetest love I ever met. Yeah.
Jag kommer att...